Hej, Anita Eriksson heter jag. Jobbar på Sälja gruppbostad som är ett boende för 4 unga vuxna med autism. Och vi jobbar med tydliggörande pedagogik. Och från första början när stället öppnade så började vi med att fylla i ett veckoschema för varje boende. Efter det så sammanställde vi det till det här. Där det är en dag på varje uppslag och alla 4 boende som har sina egna aktiviteter. Vi började med att fylla i en sån här för varje boende. Och efter det så sammanställde vi det i varsin dag för dem här. Och för att inte det ska krocka med tvättstugan till exempel. Eller att de ska göra personalkrävande saker samtidigt så att alla 4 har det på samma gång. Och från de här så gör vi scheman varje dag till de boende. Här är ett exempel på en som behöver klockslag när han ska gå upp och när han ska gå till bussen. Och när han ska lägga sig och laga mat och borsta tänder. Som det inte är så mycket på, utan det är de viktigaste aktiviteterna som är på, som att han ska åka till jobbet och städa och diska och laga mat. Inte så mycket små saker. Sen en till som har ett schema där det är viktigt vilken personal som gör vad med honom. Att det är Lisa som ska raka honom och följa med på ishockey. Och att det är Anita som ska sova. Det här schemat är för att inte hela dagen ska synas direkt, utan man ska se bara några stycken aktiviteter. Men alla aktiviteter på dagen finns, men man får titta på dem, laga mat och sen plockar man ner det man har gjort, frukost, stoppa ner det här, jobbet. Sen tittar man vad är flik 3, laga mat, ta ner den och den. Om alla aktiviteter sitter framme på första sidan så blir det stressande och då ska hela dagens aktiviteter vara gjort på en halvtimme. Men sitter det så här gömt, då vet personen vad det är som ska göras men kommer inte ihåg alla aktiviteter. Men kan kolla och titta, när ska jag dricka kaffe? Där borta, där nere ska jag göra det. Sista sidan är också viktig för det är morgondagens personal som finns där. Den som jobbar imorgon står här, vilken som kommer på morgonen och kvällen och natten. Det är också viktigt att få veta, men inte mer än en dag före. För att förhindra att de ska fastna i rutiner så att förändringar blir svåra har vi olika scheman varje onsdag. Att varje onsdag ser inte likadan ut. Det är det som står på schemat som gäller den dagen, inte vad man gjorde förra onsdagen. Här är ett exempel på hur en dag kan se ut. Och man börjar med morgonrutiner, toalett, frukost och borsta tänder. Sen blir det en liten vilopaus, en rast. Sen får man baka. Och då har vi ett schema här hur att baka chokladmuffins. Då börjar man med att tvätta händerna. Lägger ner det där. Sätter man på ugnen. Ställer fram muffinsformar.
på en plåt. Och så fortsätter man ända tills det är klart. Och så diskar man det sista man gör. Ja, då har vi bakat. Sen blir det rast. Och det är viktigt att ha en vilopaus mellan aktiviteterna där de får göra vad de vill. En del behöver att man är tillsammans med dem. Andra vill vara helt själva och inne i sina lägenheter. Och så har vi ett schema för att cykla själv. Då börjar han här ute att cykla och cyklar längs vägen bort till ett träd där det är en skylt med cykel på. Där vänder han. Och så kommer han tillbaka och då står den här ute. Och så plockar han ner den. Så cyklar han en vända till. Plockar ner den. Och då är det dags för lite vatten. Och så cyklar han tills han har gjort alla här. Tydlig början och tydligt slut. Sen när han har cyklat alla vändor, då är det klart. Sen är det dags för städning. Då har vi också ett schema för det. Här uppe visar det alla rum som ska städas. Och här visar det vad man gör. Skura toaletten, klart. Torka handfatet, klart. Rensa hatthyllan, klart. Och så fortsätter man tills alla bilder är borta. Och då är det slut och man har städat klart. Sen när det är dags för dusch, då har vi ett duschschema för att hjälpa personerna att tvätta hela kroppen. Då har vi sett hur en dag kan se ut och med de aktiviteterna i huset lite grann och även cykling. Sen har vi andra aktiviteter där vi måste tydliggöra för dem hur det ska vara. En sak är att simma. Hur länge ska man simma? Hur många vändor i bassängen simmar man? När man har simmat fram och tillbaka så tar man bort en sån här, stoppar ner den. Sen simmar man fram och tillbaka igen, tar bort den. Och när alla är borta, då är man klar. Då har man simmat klart för den dagen. Här finns ett annat räkneexempel på hur man kan simma. Då vänder man bara en. Och så måste det vara en i andra änden av bassängen också, för annars vänder man på halva vägen. Och här ser vi hur stor en portion mat är. 8 köttbullar och så kokar man 1 deciliter makaroner. Det är lagom till en person. Här är vår handlingslista. Från början så hade vi så att man plockade ner det man skulle handla och sen skulle man gå dit där det var. Och så tog man tomater, sen nästa skulle man gå till gurkan. Då hamnade alla på samma ställe och så glömde man bort vart man skulle gå någonstans. Och så visste man inte riktigt vilken ordning de var, så vi kanske redan hade tagit tomater när vi var på väg dit. Nu har vi tagit bort det och så gör vi så här att vi sätter dem på baksidan. Då kan man bara vända. Har man glömt bort vart man är på väg så är det bara att vända och då ser man, just ja, tomater skulle vi ha. Och så hamnar nästa underst, då vet vi att nu är det gurka vi ska ha. Och för att motivera dem att göra friskvårdsaktiviteter har vi ett system där de för varje utförd aktivitet, det kan vara en promenad, cykeltur, simning, något som innebär att man rör på sig, så har de olika system. Här är en som får gå ut och äta pizza när han har gjort alla de här. Det är det som han gillar allra bäst. Här är ett annat och här får välja om man vill äta pizza eller att få en slant och göra precis vad han vill för. Sen här är också ett annat system ändå.
Och här är det lunchrestaurang som gäller. Och här har vi någonting alldeles nytt som vi har börjat med, att lära sig spara. Och då varje vecka, varje fredag spara 50 kronor. Ja, sätter man den här. Och sen efter 4 veckor då har man ju fått ihop 200 kronor. Då får man välja om man vill fortsätta spara längre eller att köpa någonting för det. Istället för att köpa små saker för 50 kronor varje vecka, kunna köpa någonting för en större sak. Blir det problem i vardagslivet, i sociala sammanhang, så kan man göra sociala berättelser. Som den här med vatten i näsan på simhallen. Att det inte är så bra att fräsa i vattnet, utan då kan man använda en näsklämma istället. Och då visar man det på ett bra sätt att Pelle använder en näsklämma och då blir både badpersonalen och Pelle och personalen i säljan glada. Och för att det inte bara ska bli saker som man inte får göra, så kan man också göra en bok som är positiv. Här är en bok om att det är roligt att göra berättelseböcker. När Pelle skulle få ett nytt jobb med sin dagliga verksamhet på polisstationen, så fick han den här boken som visar vad han ska göra och hur länge han ska vara där, hur han ska åka tillbaka till sitt ordinarie jobb. På den här sidan står det vad Pelle ska jobba med på polisstationen. Han ska plocka i och ur diskmaskinen, lägga frukt i skålen, torka borden, vattna blommorna, kasta sopor, göra smörgåsar, handla på ICA och betala bröd på Helmers. Och på den här sidan står det att det jobb som Pelle gör på polisstationen är viktigt för polisen. Polisen blir glad när de får fika som Pelle har gjort. Det har alltid varit Pelles dröm att få jobba på polisstationen och nu får han det.